4108 bestämtalet x med två decimaler ur ekvationen. Så har vi ekvationen där x är därmed x multiplicerar 1,2. Och därmed x multiplicerar 1,2. Upphöjt till 2 är därmed. Och därmed x multiplicerar med 1,2 upphöjt till 9 är lika med 10 000. Ser du här att det här är geometrisk talföljd, så har vi a. Första termen är x. Vår kvot är 1,2. Och vår n är, vi har upphöjt till 9 där. Det betyder att vår n är 10. Därför att man börjar med 0 då, om man säger så. Okej, så har vi s av n. Är lika med a multiplicerar med k upphöjt till n, subtraherar med 1. Dividerat med k subtraherar med 1. Så har vi s av n. Har vi s av 10. Här är den då, 10 000 där. Är lika med a är x. Och sen k är 1,2 upphöjt till 10 subtraherar med 1. Dividerat med 1,2 subtraherar med 1. Och då har vi 10 000 igen. Är lika med x. Multiplicerar 1,2. Upphöjt till 10 subtraherar med 1. Dividerat med 0,2. Så om vi multiplicerar båda led med 0,2. Så får vi 2000 är lika med, den här blir 1, så är det x multiplicerar med 1,2 upphöjt till 10 subtraherar med 1. Dividerar vi båda led med 1,2 upphöjt till 10 subtraherar med 1. 1,2 upphöjt till 10 subtraherar med 1. Det här blir 1, så har vi x är 2000 dividerat med parentes där, 1,2 upphöjt till 10 subtraherar med 1. Så fick vi två decimaler, va? 385,23. 385,23. Man ska visa skärmen här nu då, sorry. 2000 dividerat med, som jag har gjort här, med parentes då. 300.